Är det förväntansfull, Pere? Då blir det dig! Yes! Nej, då kommer de. Fan vad roligt det ska bli. Det regnar lite, men det gör inget. En bra lina som fan! Kom hit nu då! En bra lina! Varsågod! Det här kan vara stora. Sitter jag. Det är nog samma size. Hamnar nog ett stim här nu då, vet. Fin den var. Oj. Riktigt vacker. Vilken jävla rygg han har. Riktigt röd och fin. Sprang precis. Pere fick fisk. Lite men naggande god. Lite men naggande god.